Det är den här gamla banan som fanns på Warzone tidigare. Va? Ja. Nej, du Vet du, skämtar. Dansk också kommer tillbaka och har ett massor. Nej! Fan, vad sjukt. Roligt. Den har man ju saknat, den banan. Det är ju, vad heter det, fängelset? Jag vet, men om de tar tillbaka denna, borde de ta tillbaka Berdansk också? Ja, vad heter fängelset, sa du? Exakt. Nej, du tänker på vanliga Resurgence-banan. Du tänker på Alka, eller den jävla Alcatraz, eller vad det är. Ja, det är inte den. Nej, det är den andra Fortress Keep, den andra. Jag ska bara kolla hur fan det ser ut. Ska vi se, Twitch. Det säger ju inte så mycket. Men det ser ju helt okej ut. Förlåt, ser du blind game. Ni som, det här är ju första gången jag streamar med de nya settingsen. Alltså spelar någonting, så ni kan väl gnälla på om det är något man behöver fixa sen. Vad fan, sover folk eller? Check your gear and weapons. We'll be deployed shortly. Nej. Nicke blev kickad. Det var jag som kickade honom, bara som ni vet. Niklas, vad gör han? Gå med mig då, Niklas. Spela på PC istället. Fan vad gnäller. Är det så här vi ska hålla på idag? Ja. Nej, jag vet inte fan. Alltså hela spelet kraschade. Jag blir inte ens bara kickat. Men jag orkar inte. Vet fan. Men är det för att det är nya eller vadå? Det är så många inom spelar. Nej, jag har ingen aning. Det är jättekonstigt. Jag fattar ingenting. Ett nytt försök. Åh, jag är kall om händerna också. Fan, kom igen nu. Inte för att vara sån, Niklas, men du vet att folk vet att du är duktig på det här. Så jag förväntar mig. Mm. Jag förväntar mig stordåd från din sida här nu. Ja, det är kryts. Jag har spelat mycket det senaste. Kan testa det fanns sjukt bra spel. Ja, det har jag spelat en del. Du, kan det här stämma? Det var ju för fan 100 innan när jag spelade schack. Det borde ha varit större intresse av Warzone, eller vad det var. Jag ser 128 står det inne nu. Står det 128 inne nu? Det står 25 för mig. Okej, bra. Då är vi med. Okej, nice. Kul att ni har kikat in. Niklas Blennemo, Sveriges bästa Warzone-spelare, men han duettar med idag. Bullshit. Senast han spelade, då fick han extremt många 25-plussare. Alltså inte tjejer, utan kills. Och det skröt han om på kontoret, så nu är vi här, Niklas. Ja, men du, jag förresten, jag har ingen... Bättre, jag ska levela upp ram-7an nu, jag är level 7 på den bara. Det är tydligen metavapen. Ja. Jaha. Jag känner AMR-9an eller vad den heter. Jag är inte basspel längre, jag har inte gjort en klass där. Ni som kollar, säg till hur det ser ut. Och är Niklas i nivå, för jag känner, du är jävligt hög för mig alltså. Men sänk voice chat volume. Sänk voice chat volume. Lite grann kanske. Ja, jag inser igen. Prata igen. Hallå, hallå, hallå. Det är nog bättre. Jag har den på 70. Okej, okay. Nu kör vi. Du kommer ihåg denna banan väl? Ja. Hur ser du ut, Niklas, när du kollar på din Twitch? Alltså, laggar det mycket eller? Det ser bra ut. Ser det bra ut? Ja. Det duger. Jag pausade den nu, jag har bara igång chatten. Fan. Men kolla, de har ändrat om den här nere, man kan hoppa ner här under. Det var det allt sen, nej det var inte det. Jag vet inte. Shit vad... Ja, märningen, den här kör ju alltid Kalle när vi spelar.
testa den här. Och Kalle är ju sjukt duktig. Jag vill inte vara som Niklas, men du är så jävla hög. Vänta, jag höjer effekterna. Jag kan sänka mer. Ja, men jag hör inte vad som händer i spelet. Sänk mig då. Sänk mig då. Nej, men nu är det lugnt. Nu är det bra. Okej. Laggar inget. Nu kör vi. Okej. Oj, den är... Har vill landa? Åh, jävlar. Vänta, jag måste bara fixa här skärmen. De har ändrat om den här banan, alltså. Ja, men nu blir jag supernervös. Ja, bestäm. Jag hoppar ner här. Testa här. Ja. De har ändrat om den helt. Det har ju fan hänt en earthquake här, alltså. Okej, vi är igång. Kolla, här är det nya vapnet, BP-50. Det är ett nytt vapen. Asså? Oj, fan, ja. Vad är det här för? Oj, vad Niklas är sugen nu på att springa och döda någon så att han får den här första killen. Vad är spejsat är det? Massa... Men jag kollar runt på den här banan. Kolla här nere. Var? Oh. Jävla massa. Grejer. Men var landar folk? Nej, jag vet inte. Fattar ingenting. Spejsat är det. Nu fick jag bli en jävla zombie nu. Jag testar om det nya vapnet där. Ja, ska vi göra någonting? Hostile Guardian have been deployed. Lite, Du, jag hittar ramsjö. Nice. Det går bara där borta. Men vad är det här nya som kommer upp här? Det är typ något man plockar upp. Kom nu! Ja, kommer. Vad är det här? Jag fattar inte. Ja, men jag är precis utanför. Är det folk här? Ja. Det är ingen. Men vad är alla? Jag har inte ens sett den. Där! Här uppe är folk, ja. De flyger ner. Nej. En är framför, ja. Jag kommer. Fick du den? De har mino här nere. Här inne. Niklas! Nej! Jag gjorde en 3. Varför gjorde jag det? Jag gjorde en jävla 360, Niklas. Jag har ingen aning varför. Var det snyggt? Jag dog ju. Sedog ju för fan. Det var det märkligaste jag gjort. Men det var en teammate, va? Ja, men vad helvete som händer? Var det någon som... Jag säger som alla säger. Clip that shit. Enemy dropping in. Jag tror han droppar in på sin loot, tror jag. Två framför. En på mig. En på mig. Niklas, jag kan inte... Kom med tillagad. Du måste bara dö. Jag vet. Tänk. Oh yeah, ja. Fan vad det är. Nej, nu ska jag skärpa mig. Oj, jag vet inte. Hur fan kommer man in i den här byggnaden? Jag får ta mig jävla ramsjö. Kom med på mig, Niklas. Ja. Det är jag på mig också. Jag har två på mig. Ja. Du får överleva. Ja. Jag springer ut. Men du, det var fan det sämsta jag någonsin gjort, alltså. De är... Ovanför. Ja. Oj! Vapen. Vem är det som lägger det? Det var bara lyckats, det var. Nej, du kan ta mig. Du är ju där. Det finns en loot här. Jaha, du dog av mina. Ja. Super, min 40 mina. Nej, här. Det är en person här. Ta han. Det var en laser. Nej, Rassa. Du är för fan pistol. Du är galen pojk. Ja, jag vet, men...
Men det är det nätt, det är lugnt. Vad fan, ingenting! Ja, du bara tog alla jävla plattor där, eller? Jag tog en. Nej, de har skit på mig uppifrån, jag toppen. Jag måste hoppa ner. Mm, och vad fan ska vi nu då? Det är frågan. Niklas, vi har ju ingenting! Nej, vi har ingenting här. Det finns ingen loot ens här, alla har lootat. Men är han bra han på att träffa? Han sniper också, alltså fan, ja. Han satte mig lite. Men alltså, de har ändrat om banan här nu ju. När man kommer upp härifrån på en gött sätt. Ja. Han såg mig, fan. Och så hittar jag inga plates i någon låda. Det finns ingenstans. Okej, Niklas. Ja. Ja, men de står och håller mig. Jag måste bara alfa dem. Jag trycker under dem. Jag är under dem. Tryck dem i röven. Nej, de. Nice. Tryck dem i röven då. Åh! Vad är det här? Men du, kan man inte få upp plates längre i lådor eller? Nej, det undrar jag bara. Nej, alltså jag har ingen chans. Jag har inga plates eller någonting. Kom här, jag, inget. Kom här. Inga som helst jävla plattor. Nej, det finns inte en enda platta. Det existerar inte. Överlev, överlev. Det här var inte bra. Man kommer igen här kanske. Sorry om jag spelar på is. Uppvärmning. Gud! Men du, det på riktigt, det går inte att få plattor i plate eller i boxar längre. Eller? Plattor i plate, nej. Det går inte att få plattor i plate. Vad är det, finns inga plattor. Vad är för vapen? Han är... Lyckas. Jävla idiot. Du är en jävla... Och kunde upp taket. Åh, det är så jävla single round vapen också. Nej, Niklas, jag... Oh, snyggt. Jag dör. Det var... Jag kan inte plate eller? Vad fan? Vad är det för skit? Är det vapen om du vill ha sen? Gonsakung, ja, det stämmer. Det stämmer. Jag har sagt i podden att jag... Nu får det vara bra med öl. Men det är 24 timmar ungefär. Niklas, hur långt är det kvar på... Fan, foka lite. Det går bara där. Jag tror på mig, där är en. Det är en till bakom. Jag åker ner. Han kommer. Han kommer på. Nej, han körde över mig. Han körde över mig. Jag har ingen ammo. Nej, jag är för dålig, Niklas. Jag är för dålig. Vi kör nu. Men det är lugnt, det är lugnt. Nej, men det här var... Det här var... Utöver det sämsta. Alltså, det är så här dåligt känslorna. Men jag fattar. Det är för att vi streamar. Nice, inte det bästa, kanske. Usch. Niklas, nu skäms jag lite. Det var, alltså, jag kan inte foka. Hör du mig? Blir han kickad nu eller? Vi får se.
Niklas? Check your gear and weapons. We'll be deployed shortly. Ja, jag bjuder in igen. Tycker Frida det känns mer okej när du streamar samtidigt nu? Då är det ju ändå jobb. Jag vet inte om hon tycker det här är jättebra. Hon är och kör yoga nu. Men... hon är lite orolig att det ska ta över mitt liv. Usch, vad dåligt det var alltså. Vi kör en till. Alltså... ja, kör. Nu... det är bara för det nya uppdateringen. Det kraschar hela tiden. Ja, kan det vara det? Jag hittar ju fan inte Resurgence. Ja, det är inte datorn. Okej, fan vad kul att kvaliteten ändå är helt okej. Det var ett jävla liv om det förra gången. Ja, då kör vi. Kanske ska försöka få mer än en kill nu. Men det är dina lobbies också. De är lite för vassa för min del. Men bättre än så ska jag prestera. Men det var ju warm-up, Lucas, fan. Det är lugnt. Hur många gånger har vi warm-up då? Det är det som är frågan. Det kör man ju 10 games i alla fall. 10, ja. Ja, något sånt. Har du proximity chat på? Nej. Eller var det bara en fluga? Eller har man det? Jag har inte det när jag snackar med dig in-game här, men om jag spelar med folk på datorn som kör Discord, då kör jag ju det igång. Mm. Det spelar ingen roll, för då hör ju inte de mig. Men nu hör de ju mig om det är svenskar och så. Om jag säger att jag är låg, då pushar de. Ja, just det. Ja, det är klart. Det är inte så jävla bra. Hörru, Curry. Jag blev lite besviken där. Vad fan? Har du inte tryckt i ringklockan? Eller finns det något sånt på Twitch? Det måste du klicka i. Kom igen nu, Niklas. Gear up fast. We're about to get evil. Nej, men sluta. Du skojar. Han blev kickad igen. Jag tror det kan vara så här nu efter uppdateringen att det har aldrig varit riktigt bra synkningen mellan PC och PlayStation, känns det som. Hallå Wilson, jag mår bra. Hur mår du? Kul att ni följer också. Nice. Kör schack, Lukas. Jag har faktiskt gjort det idag. Du missade det. Vi ser om vi får tag på Niklas. Tja. Det funkade bra, eller? Jo, men vänta. Men det måste vara en ny uppdatering. Det kraschar, va? Gå med mig igen. GeForce Experience och sånt. Så. Det ska inte krascha mig. Jag har fått det. Vi testar igen. Vad störande. Jo, men det har alltid varit så här. Sjukt så här. Jag tror det är mellan PC och PlayStation. Det är lite knas. Kan bli... Men jag kan spela ju fan i 4 timmar. Det har jag aldrig. På det här på kontoret kanske jag. Går du med? Hur mår Stella? Hon mår väldigt, väldigt bra faktiskt. Väldigt bra. Hon ligger och sover nu. Här ute i hallen.
Oh, jävla vilken voice crack jag fick. Hallå? Tja. Vi gör en ny Resurgence, sen kör vi stora mappen. Fastar vi. Om man så tänker så är det att det uppdateringen är dålig på dator, så Resurgence funkar inte för mig. Det kanske är tecken att vi ska köra stora. Ja, jag tror det är hela spelet alltså. Som är knas. Du vet, jag kör inte ens högsta inställning, jag fattar inte det. Ni som frågar om jag, kommer köra med följare. Jag har ju spelat med golf med er. Så det är väl kul. Och vi kommer ju köra kod också. Och även schack och allt möjligt. Det är bara... Just ikväll kanske vi inte gör det. Men vi kommer göra det mer framöver. Så det blir roligt. Ni som kollar kan ju lägga till mig på PlayStation. Så ser vi. Blev han kickad? Niklas, blev du kickad igen? Nej. Nej, jag tänkte vara så tyst. Dalstorp. Nice. Anton. Vad heter du efternamn? Nej, nu är det fan skärpning. Ah, kom igen nu. Men den här banan är ny också, Lucas. Vi har ju fan, om vi vinner den idag, då är det ju nedande. Ja, jag kan ju fan knappt. Jag kan ju knappt röra på mig i spelet liksom. Man blir lite nervös, Niklas, när man sitter och streamar. Vill man inte det? Ja. Det känns jo. Som att man bara springer runt som en liten jävla kanin och... Nej, jag vet inte. Ja. Då är det dags. Kom igen nu vinner vi. Anton Andersson. Han ser det här, ser det här. I want that bird ready in 3 mics. Relay those coordinates. Hur känns det att vara störst på Facebook? Det är så jävla gött. Det är mest okreddiga man kan vara idag. Störst på Facebook. Gammel media. Det rullar att Facebook har ju blivit gammel media nu. Ja, det är sjukt. Det är sjukt. Jag också knäppa en bärs då. Måste vi droppa, Lucas? Nej, jag följer dig. Bestäm. Ja, droppa här uppe. Testa. Vi har en bra pistol i början, så du kan bara fightas. Ingen som vågar, eller? Nej, ingen som vågar. Okay. Men alltså, vad är det för dödskallar och saker man plockar upp? Ingen aning. Fattar ingenting. Känns inte som jag är med. Det är schacken som har stökat till det för mig idag, Niklas. Ja. Tänk inte så mycket, bara gibba liksom. Men jag kan inte hitta plates. Ja, nu hittar jag en. Nice. Vad fan var han? Skjuter någon på dig? Nej, det var en precis här. Men vad är det här för paket? Var jag blind eller? Ja, jag double speed nu eller? Vad är det här? Nej. Fattar ingenting här nere. Kommer du, Niklas? Jag kommer. Bara loot här. Ja, det, jag har inte ens ett vapen. Ska vi gå på gubben här borta? Ja, det kan vi göra. Eller? Men alltså, jag har sämst vapen. Ja, det är en som skjuter på mig i ryggen också. Underbart. Ja, vad gött. Snälla, skjut mig. Häng med mig så kolla det finns inga plates, alltså. Det finns inga plates. Jo, då. Men jag har noll plates. Här borta är livat. Ska vi åka? Ja, vänta. Nej, vi går in här, Niklas. Så vi kan. Ja, jag köpte place bara. Ja. De ändrar lite, man kan hoppa upp på taket här. Ja.
är precis över Niklas. Över mig. Knockade en. Ja. Han var låg. Bra. Ja, dödade han. Nej, det är så att man är så jävla dålig på det här skitspelet. Hans polare var vi frågade, eller vi gaven. Det är tufft bra Niklas. Finns det platta där eller? Har du en över Niklas? Ja, jag har 9 plattor, jag kan droppa 3. Där, det är en som droppade in. Är du på övervåningen eller? Vänta. Någon som har en smoke på mig. Snyggt. Jag fattar ingenting. Hur fan överlevde du det? Det kommer fler. Plattor här, 2 plattor. Droppa 2 plattor till dig där. Hon kommer upp. Är han under eller? Fan. En är det. Det är till. Ett uppe där. Det är en uppe på taket också. Ja, ja, jag går Niklas. Så får du. Jag gör det. Han är här. Där, linemarker. Dö! Jag droppar in. Ja, det funkar liksom inte när man skjuter dem i låret. Det går liksom inte. Gud. Vad nice de hör mig. 4 sekunder. Jag kan inte skjuta dem i låret. Om de skjuter mig i huvudet. Ja, nice. De jagar mig. Jag försökte komma tillbaka till min loot alltså. Är det bra lobby eller? bara för att man är sämst. Vad är Rogue Scene? Vi spelar på loadet här. Har du tagit den eller? Ja, ja. Så. Yes. Jag kör min gamla striker och sniper. Ja. Ah, nice, nu är det någon som aimar mot mig också, uppe från toppen någonstans. Mm, trevligt. Ja, där uppe. Han är för fan precis här. Men nu, ja, han dödade mig jättan. Jag kan inte gömma mig bakom. Uppe på taket igen, högsta taket. Fan, ta vägen. Är han på taket fortfarande? Jag vet inte. Det var en som gick vänster här. Nej, här är han inte. Åh, nice. Hittar en platta egentligen. Bort. Bra, Lucas. Alltså seriöst, vad fan? Han var kvar där. Ja. Var nere uppe? Nej, längst ner. Du har en sekund, bra. Fuckan. Jag kommer in på dig. Och knockat. Du har en här nere, Niklas. Han rassar. Ja, jag ser. Han springer uppåt. Han springer vänster, jag ser han. Han är jagad. Eller det till den, Lukas. Han springer höger. Ja, nej jävla. Vad är det för vapen de har på riktigt alltså? Bra, ja. Bra. Fan, det är tur jag har det alltså. Jag går in på dem. Ta lite. Det är så köpt in här eller någonting. Men det kommer en flare. En knock i luften. En till här någonstans. Jag tror vi kommer in här. Jag vet inte vart de är. Kan inte den här mappen alltså.
Det var du ju. Gärna folk för vänster om oss. Vi trycker in mot zon här. Kul att... Åker in där bort. Nej, ja. Kul att alla kollar. Jag glömde prata med chatten. Det är på taket. Uppsat taket. Ja. Uppsat taket än. Lockad. Åh! Oh, snyggt Niklas. Jag kan inte finisha han. Han ligger uppe på resten. Vi går över. Ja. Ja, han räddar oss. Han gjorde den. Vänta, jag hittar plattor där. Jag sparar alla plattor hit där nu. Enemies dropping in. Ja. Ovanför oss, Lucas. På muren. Ja, muren, ja. Jag kan inte tycka upp de fighters med varandra, så jag tycker jag är bortåt. Ah! Han är låg, Niklas! En rassar här inne. Vänta, jag ska snipa han här borta, va? Fan, jag missade han, alltså. Det var synd. Det var synd. Knocka han. Snyggt. Bra, Niklas. Där är en som ligger inne här med. Nej, jag missade han. Fan. Du har två stycken här inne. Här någonstans. Ja, de är där. De rör sig precis nedanför. Jag har fått under mig här. Där är en till. Det är ner i din byggnad någonstans, Lucas. Ja, du har skjutit på mig från taket. Där, jag måste trycka in något bara. Vad var han? Bakom mig. Det är överallt. Fanns röv. Det går inte bra. Vänta, jag jagar mig nu med. Nice. Två sekunder. Shit, alltså. Inte till allt. Vad säger du, Niklas? Där. De springer ut med alla. De kommer från alla håll, alltså. Alla håll. Nej, det är en som är ute i zonen. Fan. Nej, de höll mig i zonen, fan. Ja, men bra tid, Niklas. Eller? Nej, är det Disable? De hade den där wall-lag-perken, ja. Man ser ju, fan, såg alla genom väggarna. Markar du en by då? Bakom dig till vänster har du en. Ja, uppe på kullen, va? Ja. Den är ju lite jobbig. Men du kan gå vänster, tror jag. Tycker som att du kunde gå upp vänster. Här. Bakom dig. Ja, här med. Snyggt, Lucas. Jag landar på det bara. Ja, gör det. Plattor, ge mig något. Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover. Requesting fire mission. Target marked. Kommer vi gå på andra sidan? Vi kan slå en ner också eller? Ja, vi kan slå. Vad ska vi gå? Vi flyger in här under. Nej, de skjuter på mig här nere som. Nice. Ja, de skjuter på mig som fan, Lucas. Den står och håller mig typ. Jag måste backa bara bak här, men jag hittar inga plattor. De är... Det finns inga plattor, alltså jag lovar dig. Det finns inga plattor. Gen är det. Ja, det är... Ah, det är...
Centrum. Kom här Niklas. Sjukt aggressiva. Kom här. Åh, oh, snyggt, snyggt, snyggt. Kom här. All eyes on you, Niklas. Kom igen. Sex gubbar kvar. Vänta, är det sex gubbar kvar bara? Ja. 3 sekunder eller det är svärtat. Det är som låter. Den här jävla tyska. 3 sekunder. Spring på andra sidan. Ja, det är bra, det är bra, bra. Gick jag med då? Nej, jag ska skjuta fan. In. Vänta. Är han bakom mig? Det är under. Är inte det där lågt eller? Vad fan var det där? Oh, third party. Kom igen. Åh, jag blodar. Ja, jag är. De är bakom dig tror jag. Nej! Jag tror de var bakom dig. Vad skulle de göra? Kommer upp! Kom här. High ground. Hallå, nej, nej, framför dig! Ah! Det är de två kvar bara, det är de två kvar. Ja, kom igen Niklas. Fan alltså. Nej, kom igen. Vi ser vad det... Vilken med då? Var det inte man fryser ihop? Nej. Ja. Match ended. Va? Nej! Det Nej! Det var så jävla... Nej men Niklas, det var ju en precision. Ja men jag trodde att, att han hade skjutit den framåt, men har nej, det var så på kameran? Nej, det var precision alltså. Det var precis känd. Nej, vad i helvete. Helvete. Ja, det blev så. Jag trodde faktiskt du skulle bära hela vägen där alltså. Vad fan. Ska vi tassa stora? Lite spänning. Ja, det gör vi. Vad fan. Ja, det var bra. Det var oväntat. Vänta, jag är strax tillbaka. Ja, det var riktigt. Vad kör ni i chatten då? Kör en prediction på hur många kills tror ni Lucas kommer få nästa game? Vi kommer köra, är det stora mappen nu? Ja det är det, stora mappen. Har man kört mycket i Warzone 3? Nej det har jag inte gjort. En, två, okej. Okay. Curry, jag har inte kört ett... ja, jag är level 193, jag har inte kört alls mycket alltså. Noll Rocket Girl där med, kom igen. No. Rasmus tror 6 kills, okej. Okay. Han får stabila 2 kills. 23, om Lucas får 23, jag säger det så här. Då vet du fan vad jag gör. Så där. Lucas, jag snackar lite med chatten här. De ska gissa på hur många kills du får nästa game nu. 23 tror jag. Minst. Två killstills. Mycket rimligt. Ja, det kan bli så faktiskt. Niklas tar ner dem. Jag väntar tills de har rassat och sen skjuter dem. Japp. Ska vi se. Jag ska beställa lite mat, vet du. Det blir tacos. Ska jag beställa tacos, Niklas? Ja, det ska du göra. Bra. Jag ska också beställa någonting nu. Vi får nästan börja tjata på Jonas och Kalle att de börjar svimma också, va? Ja. Man kan ju... Kan man inte samköra streams eller Twitch på något vis? Jag tror att det är någon ny inställning som är så här multi, eller inte multistream, men du. Vänta, det här!
Ja, just det, jag tänkte att... jo, men det finns någon sån story på Streamlabs. Mm. Nej. Det är nice. Inte multistream, men något annat. Måste leva på Fedora, ja. Så. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. Rook for dust off. We're up in 3 miles. Let's move. Vänta, jag ska hämta en dricka, jag bara, en sekund bara. Jag sa. Tacos är fruktansvärt jävla gott, men idag är jag för lat för att göra en själv, så det blir Fedora. Noxware. Att du doxar Niklas rätt i titeln. Ja, men det förtjänar du, Niklas. Japp. Ja, vi kör. Bestäm nu. Och här borta har jag aldrig varit Levin Resort. Jag har aldrig varit där borta. Vi kör, i det här gillar jag att köra på när jag kör med Kalle. Då kör jag ofta här. Det är gött. Var? Ja, varför visar sig inte på kartan? Här. Det är så jävla konstigt. Oj, ja det har livat det. Okej, nu får vi vara lite mer försiktiga då. Jag har aldrig kört stora eller vanlig BR på det här faktiskt. Nej. Får som det nya. Någon gång ska vara första. Och det är du som krossar ruta? Ja, det är det. Wow. Jag lägger en platelåd där uppe. Mm, det kan jag tycka är trevligt. Ligger här uppe. Jag får hjärtattack alltså. Du rör dig som en ille. Så brorsan får lite plates alltså. Du rör dig som en jävla ille, har jag sagt här. All squad members are in the safe zone. Där då. Vad har vi för gött folk fightas här borta, hör jag. Ja. Jag funderar på om vi ska... Ska vi köpa våran loadout? Kan du köpa en sniper? Hade du sniper? Som du har... Ja, där. Ja, ja. Det hade varit väldigt trevligt. Du kan få den. Du får den av mig för att jag får gästa din stream här. Åh, vad gullig det är. Här är en munition står det här. Ja. Jag lovar. Är du dropping in? Ja, det var precis på mig alltså. Det var fan precis på mig. Uppe på taket typ eller? Nej, på andra sidan tror jag. Nej, taket. Taket. Nej, det är du på taget. Jag är på taget. Köper du en liten sniper till mig? Ja. Vänta, de här inne. Någon här inne, Lukas, tror jag. Ja, där var han. Snyggt. En till. Jag tror jag har en sniper. Jag har en sniper som load, men jag vet inte om jag kan köpa den så här. Där, så kolla. Jo då, här. Ja, ta pengar. Jag har ju mitt sånt här sikte. Ta här. Tack. Thank you. Jag skulle behöva... Det är one shot alltså. Ja, det är one shot. Fan vad gett. Ja. Oh. Eller oftast det. I alla fall. Alltså sikta huvudet. Ah, det är inte min slags sida. Brukar ta benet först. Ja. Men vad är strategin i den stora? Mm. Nej, överlev. Ja. Överlev. Så vi drar inåt mot... Vänta, folk skjuter här borta. Där. Här borta fightas folk. Limewalker. I'll break. Min sniper funkar ju fan inte. Ja, här det brukar låta, står du. När man inte kan sikta. När man inte kan sikta. Det är inte jag som missar direkt. Och skjuter vänster. På mig. Nej, det är två lag. Ja, det är ett lag i byggnaden här också. Och en till vänster. Vi blev... Det var dumt. Det får folk överallt. Niklas, nu var du dum. Var riktigt dum där. Men jag tror det inte var någon där. Kan bli så att du behöver köpa ut mig nu. Vad var det där? Var det en kill?
Va, ska jag landa på det eller? Ja. Det här är jättedumt alltså. Där är en kille, där fightas folk. Jag såg en till här borta, framför oss här. Dropping in. På taket, Niklas! Han är där inne, han är inne. Ja, Niklas, du får komma ner. Alltså, va? Han kastade han direkt, alltså det var helt sjukt. Oj. Paporski. Men du, han här måste jag våla kunna... Hur fan vet han att jag är här? Vad är... Ja. Ligger skiten kvar eller? Det är på den byggnaden. Oj, oj, Niklas, de är på bron. De är på bron. Över dig, precis över dig. Ja, det är på alltså, mig också. Skojar du med mig? Ni får gå över. Jag backar bak. Det är gubbar här. Jag dödade en på bron här. Bra. Det är gubbar längst upp här, Niklas. Ja, du, jag är långt ifrån dig. Ja, de sippar upp. Jag bara förvarnar dig. In på vår gamla bajs, du känner borta. Chatten, ska vi sippa upp och vi kan ta dem. Ska vi sippa upp? Men jag har en jobbig jävla laser på mitt vapen. Alla ser mig. Fan, tror du var någon jävla? Helvete då. Det är någon som kör en drönare som spottar mig hela tiden. Någon skriver trash talk wall här i chatten. Den killen jag mötte för ställa, gnalla honom någon bajs nu. Ja, men det är han, de pushar mig. Hur fan vet om att jag är här? Jag kommer. Han pushar mig igen. Nej, alltså han här, jag lovar dig Lucas, han här. Han pushar in mig i det lilla skjulet också. Fan, han är så jävla konstig. Ja, det är min laser, de ser det. Var han sus eller? Var han sus? Ja, det är sus alltså. Jag har precis lärt mig det, var det. Jävla sus. Du vet, om jag disconnectar från den stora mappen, man kan ju reconnecta. Alltså, seriöst. Du är inte kvar va? Nej, så är det. Ja, då får vi sticka och köpa in det. Ta den. Nice. Vad kostar det? 3000 eller? Ja. Det kan ju finnas här borta. Relax, brorsan. Det är så jävla klassiskt att jag måste ta hand om det hela tiden. Lominer. Va? Gick inte de sönder? Vart är Bayern? Utanför? Utanför. Thank you. Jag landar på det eller? Ja, det kan du.
Jag har ju sämst jag gjort, Niklas, han kommer, han kommer. Och det är sämst jag gjort. Vad fan är det som händer? Ja, han hade ganska gött aim också. Så bra är jag inte. Åh. Oh. Nej, jag hade det gjort. Aj. Det är så här, jag ska ut med vi gör så här. Vi kör en resurgence till. Sen måste jag tyvärr sticka. Ja. Men det känns som att lobbyn är ganska bra. Pantvitt kan köra resurgence på den nya mappen för den Fortune's Keep. Mm. Ja, eller vi kör en resurgence, det får bli sista. Sen måste jag ut och bajsa med Stella och äta tacos med min tjej. Eller med min fästmö, får man säga. Och så ska jag ge katten insulin också. Insulin, ja, det får du ju fan inte missa. Nej. Larmet är ju vid 19. Spexa ska ju skriva en bok om sin diabetesresa. Fan. Mm. Spexas diabetesbok. Ska den heta. Jag har hört om den resan. Mm. Hoppas den kommer ut som ljudbok i alla fall på Adlibris. Jag hade gärna... Ja, men det kommer den. Ja, hon har sålt, fan, sålt det dit. 2,5 miljoner fick hon. Ja, hon har gjort. Ja. Fick så jävla bra betalt. Vänta, jag går och ger min... Enemy soldier incoming. That alive. Check your weapons, check your gear. That alive. Kolla. Alltså, jag tar det så jävla seriöst. Jag får näsblod, Niklas. Jag får näsblod. Jag ser det. Det är nerverna, brorsan, det är nerverna. Alpedro, ja, Spexa ska starta en podd på Podmy med om diabetesen. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. I want that bird ready in 3 mics. Relay those coordinates. There we are. Headshed gave the green light. We're deploying you to the front lines. You're up. Grab your suits. You are cleared hot on all threats. Typiskt Lucas, ja. Han petar sig för mycket i näsan, det är det. Det är därför. Niklas! Ja? Vad fan händer? Jag fick näsblod. Hur fan kan det bara komma så? Du får sluta peta dig i näsan så mycket. Jag har ju sagt till dig. Det måste ju vara allt kokain jag drar. Jag streamar. Nej, jag skojar bara. Jag skojar bara. Det gör jag verkligen inte. Nej, men jag får det ibland alltså. Ja. Men det är nerverna i Warzone. Ja. Okej, okay, då kör vi. Vad ska vi se? Ja, men det finns... På riktigt inte plates i boxar längre, tror jag. Nej, speciellt inte i Resurgence. Nej. Du går och köper, eller? Ja, jag köpte plates, ja. Någonstans. Ja, den här jävla perk nu. Springer fort eller någonting, tror jag. Kolla på mig, springer jag fort nu, Lucas? Kolla på mig. Jävla snabbt. Springer fort, eller? Skitsnabbt. Nej, jag tror fan inte. Du säger Bolt, tänkte jag på när jag såg det. Ja, vi går tillbaka hit part. Där är folk, rakt framför det här. Folk, där. Åh, oh, det var nära. Ja, men sluta. Vänta, kolla nu. Spring in! Precision på honom, snyggt. Ja. Bra, Lucas, du downar.
Han tog ett sväng där borta. Ja, nice då. Bra Lukas. Jag finishar. Så. Ja, det var tveksamt. Jag lägger en sån här. Mosquito. Är det? Är de här inne eller? Är det en mygga eller? Det är lite mygga. Ska vi gå på dem där borta eller? Folk faktiskt här borta, ja. Här. Limewalker. Får jag följa med? Är nere. Ja, jag dödade två här. Alltså jag har sånt brutalt näsblod där. Blir hypernervös. Fan är folk. Här borta droppa en där taket där. Tala. Hoppa ner. Vad fan gör du? Sorry. Nej, det är till här. Nej, jag knockade en av dem. Fan. Jag trodde det bara var en där. Jag blev Lukas. Har du någon på dig? Ja. Ja, du har det. Jag har en pistol, jag kommer. Ja, jag ser han springa. En som springer där nere. Ja, där kommer jag, Back up. Nej. Det är två. Det är där en. Fan, det är som jävla fjärn. Där är båda så. Bra. Alltså, Niklas. Guld. Orkar inte med då. Jag ska inte kaxa med min bro. Här borta skjuter de från. Fan, nu kommer ju maten. Nu får... Jävlar. Göm dig och hämta maten. Maten kommer. Så jävla mycket att tänka på. Man streamar såhär. Kommer min näsblod att hämta Fedora. Jag har inga skott kvar. Nej, jag slog det. Min kill var för det. Jag fattar det. Är det folk på sig? Det är marken tror jag. Ja, det var det, men de försvann. Jag tror han gick under marken. Vi har loadat här framme, Lukas. Nej, alltså jag orkar inte. Och så håller jag här på. Nu kommer maten. Tacos. Näsblod. Ja, han dog. Någon annan dödade han. Nej. Boesad alltid. De står här borta, alltså de är så äckliga så håller han bara. Ja, du är där borta? Loadat, sen tänker du? Jag tog loadat. Men de står och håller den där borta från grön marker. Jag ska landa med loadat. Nej, load. Du, jag kanske vill ha hans vapen. Jag kanske är godare. Nej, de har pistol. Ta det. Jag vill ha sniper egentligen. Men jag kan gå och köpa en sen till dig. Här borta. Jag köper en trä här. Den som sniper här borta då. Eller? Kan du köpa en sniper? Det har varit asnice. Ja, där, det är på mig Lukas. Ja. Fan är han? We've got 10 squads active in the field. Ja, här uppe är de. Fan vad alltså... Kunde du köpa en sniper? Överallt. Ja, jag köper en. Här borta. Nice. De var där uppe i den stora runda.
Jag lägger en position på dem, så. Ja, man ser nu på kartan hur positionen går. Tack. Ah, nice. Sorry, Niklas. Ingen fara. Tror du har min rygg där? Han är uppenbarligen inte. Jag ska. Jag har fått under mig här. Ja. Det är överallt. Jag vet inte hur man kommer ner eller vad som är bättre. Ah, det var alltså, jag skulle aldrig beställt tacos där alltså. Sorry. Det är ju krig här liksom. Man måste ju äta också. Har du min rygg nu här då? För här är de, någonstans. Skitsa. Där är en död. Vi backar bara. Är de skjuter uppifrån också nu här. Vi måste gå in i vägen. Där precision på mig. De har läggs upp va? Jag vet inte faktiskt. Nej, jag ägnar dig. Kolla, det är en tunnel här med. Ja. Vad kommer vi här då? En bystation. Köp, Lukas, här, köp self-res. Ta pengarna. Har vi den då? Ja. Behöver du plattor? Här. Nej, jag har faktiskt massor. Vad fan är vi? Okej. Du har varit med förr, Niklas. Åh! Oh, vad med Niklas. Gamet, så att säga. Skulle du dö, Jansson? Vet du vad? Vet du vad? Vad är oddsen mest att du eller jag dör? Ta den. Vänta. Take it. Oh. Tänk. Eller? Egentligen. Och vi har hittat en till, Lukas. Hittat en till. Bra, så tar vi varsin. Jag vänder. Någon som åker upp en sipp. Ja, precis ovanför. Ska vi åka upp eller? Nej, vi tar under vägen. Vi går under. Vi går hela vägen och så, ja. Ta ett hus här typ. De här ovanför. Skulle man kunna göra? Ja. Ta något som kommer här bara. Det är vid bystation kanske. Ja, kom. Snyggt. Jag har dock ingen gas. Vi kan toppa in här, vad fan? Nej. Nej, nej! De har en mina här. Aj då. Hämtar den? Hämtar den där de är på en. Upp en glass. Ja, jag kommer. Tror... Det kan vara gubbar här. Jag tyckte jag hörde ett fotsteg. Det är 11 gubbar kvar, det är inte omöjligt där. Kom igen. Ja, vi går uppåt. Vi är, ja, alltså, det är riktigt svårt team alltså. Ja, nu flyter det. Måste röra funktion. Gå vidare, Niklas. Jag tog upp någon LMG här, en guldig LMG. Testa den. Niklas. Ja. Vart är folket? Jag vet inte. Läs om någon av min. Är folk uppe på taket där borta, ser jag? Missar dem. Där borta var folk. Och folk vänster också. Det är folk längst upp på taket på kyrkan. Ja. Vi är ish inne i zonen här, vi har jävligt svårt att tillbaka. Han är kyrkan i crack, ett uppe. Jag kan inte finisha han, det var synd. Get to the safe zone.
kollar där bakom. Ser du någon? Ja. Killa bara, vi är typ i zonen här. Får hoppas att vi får zon. De är på mig, båda två. De är på mig. På dig, okej. Okay. Ja. Kommer. En ovanför dig, ett uppe. Han är knockad, en knockad på dig. Ett annat lag börjar skjuta mot mig. Alltså det var gör jag. Niklas, ja det var det sämsta. Åh, jag hade fan ingen för det här båt. Vänta, så Lukas, du kom in. Fan vad det där. Kom in ändå. Oj, får jag gamla vibbar. Det är en till jävel på mig. Han på mig med. Och en sniper har varit också, underbart. Han har snipern uppe, jag går på honom. Ja, jag knockade en där, vänta. Jag lägger precision på honom, vänta. En sekund. Aj, aj, ja det var rätt i tornet, ja. Fuck också. Min position sätter mig nästan här. Kom här Niklas, en på taket. Ja, och det är en vänster honom. Ja, han spelar dåligt slut. Nej, de är uppe. Niklas, pock. Pock. Jag vet. På kullen där uppe ligger en. Oh my god, vad fan gör han killen? Du såg du med vet. Det ligger en reinforcement. Vänta, det är ovanför, vänta. Ja, kör. Kör han. Nej, vad fan. En mina. Du skojar med mig. Kom igen, kom igen. Reinforcement flash. Kom här, kom. Ah, nej! Nej! Vi går två! Ah, det är bra spelat Niklas. Fan vad synd. Ja. Är bra lirat Lukas. Ja, tack och snäsblod och några games senare. Tack för, alla, för att ni har kollat allihopa. Det var svinnice. Nej, fan det var... Ah, det kunde gått bättre. Men det kändes som att lobbyn var helt okej okay för min del alltså. Men du, bra spelat Niklas. Och tack för att alla har kollat. Ha det så bra.